Den så. Är inställd på allting, antar jag. Ja, det är bara att trycka sig klar ut. Ja. Ja, grattis, du var den första som fick köra in i garaget. Vad känns det fint att ha blivit på golvet? Pappa! Men, kan du titta in bredvid? Ja, men du kan titta in när vi står allihop. Ja, det var fint. Men titta här, det skulle ju varit av.